Jag frågade Jimmy Åkesson om en epok i Europas historia där nationalismen var överlägsen socialliberalismen, och Jimmy Åkesson säger 30-talet. Det är ofattbart. Nationalismen, att vi inte samarbetar med andra, i den, parallellt med den utvecklingen som vi byggde upp den svenska välfärdsstaten, så var Sverige oerhört pådrivande för internationellt samarbete. Sverige var med i Nationernas förbund samtidigt som de nationalistiska staterna i Europa gick ur Nationernas förbund. Jag behöver inte nämna vad det där slutade i, för det vet vi alla. Jag talar inte om hur man bygger socialförsäkringssystem, Jimmy Åkesson. Jag talar om synen på hur man bygger ett fungerande Europa, en fungerande värld. Vi har den mest framgångsrika samhällsmodellen i Västeuropa som världen har skådat. Den är inte problemfri, men att gå tillbaka till nationalismen, vad det skapade, det är det värsta Europa skulle kunna göra.